Kristus är ju Gud. Men hade Jesus alla egenskaper, alla attribut om man säger så, när han vandrade här på jorden, som nu när han är i himlen på faderns högra sida, och som han hade innan han kom ner på jorden? Svaret är nej. Det hade han inte. Och jag ska läsa upp ett bevis från Bibeln att han hade vissa begränsningar, när han gick här på jorden. Jag läser i Markus 5:27 till 30. Där står det: hon hade hört talas om Jesus, och nu kom hon bakifrån folkmassan och rörde vid hans mantel. Hon tänkte: om jag så bara rör vid hans kläder blir jag frisk. På en gång upphörde hennes blödningar och hon kände i kroppen att hon var botad från sin plåga. När Jesus märkte att det hade gått ut kraft från honom vände han sig om i folkskaran och frågade: vem rörde vid mina kläder? Det finns folk som påstår att Jesus hade alla attribut, alla egenskaper, all kraft när han gick här på jorden, precis som när han är i himlen. Men nej, det hade han inte. Och det var vad vi läste här. Kraft åkte ut ur honom. Alltså hade varit kraft som åkte ut, och inte var det så att den var kvar hela tiden. Man kan säga att han blev trött, precis samma sak som att han behövde sova när han gick här på jorden. Och Gud kan inte bli trött. Jag ska läsa från Gamla testamentet i Jesaja 40:28. Vet du inte, har du inte hört att Herren är en evig Gud som har skapat jordens ändar? Han blir inte trött och utmattas inte. Hans förstånd kan inte utforskas. Jesus är alfa och omega, begynnelsen och änden, A och O. Det är han som har skapat allting. Han är Gud. Men det stod här att Gud inte kan bli trött, han kan inte utmattas. Men Jesus, när han gick på jorden, behövde sova, och det gick till och med kraft ur honom. Som det står här, att han förlorade, att det hade gått ut kraft. Och det är ungefär som ett batteri som kraften gick ut ur. Och sedan laddades det ju på. Men så ligger det till att Jesus, när han gick på jorden, hade vissa begränsningar. Men det har han inte nu idag, och inte någon gång mer i evigheten. Och det hade han inte innan han var på jorden heller. Han är Gud, han är allsmäktig. Kom ihåg det. Följ honom. Var en vinnare, var ingen förlorare. För om du inte vill ha med Jesus att göra, så kommer du vara en loser i all evighet och brinna. Och det vill du inte. Så följ Jesus, Gud i köttet. Ha det bra, hej.